whoa, whoa! Jag kom bara till första perioden för att det inte var det riktigaste. 16-2, det var bara borta. Jävla period det gjorde alltså. Kista! Jag hade någon match innan som du var förkämpad med. Ja, så det är ju så här det måste sluta. Alltså alla tre perioderna, alla 60 minuterna. Så att vi ska vinna matchen. Så Lars gillar att få restöer från den backlet i första där. Det är ungefär 75%. 900 i. Synd att jag inte fick oss tre på det. Mössan, vi börjar med den. Sen så går vi till den som får mössan och sen så går vi till kaptenen. Jag kan inte sitta där. Det är dålig man. Mössan, det var många som gjorde det bra jag tycker jag, men jag vill ge den till... Ett tur för att leva för segern. Jag lever. Tiff, tiff. Hurra! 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 Hurra!